måste vi ta en tur med raketen för att förstå att vårt land är planeten. Den enda som lever i hela solsystemet. Ja, så vitt vi vet i alla fall. Fast det är vi som är problemet. Åh, just det. Vakna i tid. Låt oss sluta förstöra. Vi kan om vi vill. Gröna jobb finns att göra. Kom ur tankeburen framför världskulturen. Du är en del utav naturen, som blommorna och som djuren.